Mats Joelsson. Great guy. Would you give an applause to him? Mats is, has been valuable for us in the vineyard movement here in Scandinavia, in Norden. He's a pastor of Jönköping Vineyard, and he has been in leadership in the Vineyard Norden since the very beginning. He's married with Gunlög, and they have three kids. He's told to be that he's a sport fanatic and very good in organizing, also doing the holiday trips, what I've been told, says Jörn. Yes. So, Mats, we have been very grateful for your input in our movement, and you've been years and years been part of the board, and now you're not there, but you're still pastoring and serving us. If I think about how I remember you, it was the first vineyard summer camp I saw you, and there was a kids program, and you were wearing the lion costume. Do you remember that? No. I think so. You don't remember that? I don't think it was me. Oh. Well, really? That's how I saw you, like, with a lion costume. Like, you know, like brave and so. Okay. But at least that's how I see you. So would you please raise your hand and so we bless him. Lord, we ask that you would come. Pour out your anointing, pour out your power upon Mats right now. We thank you for your goodness in his lives and his family's life. And we thank you, Lord, what you have done through them. Also what we have got through them. Lord, we ask that you would speak to us through all what Mats is telling us right now. Open our hearts and our minds to see you, to hear you, to sense you, your presence. Well, amen. Amen. I have this, yes. I will be speaking in Swedish. So if you need translation to English, you need to have a headset down there. So please get one. But I also hope that my Swedish will be so good, so if you are from Norway and Denmark, you can understand me. Och det låter så här när jag pratar svenska. Går det bra? Ja, det är bra, det är bra. Jag ska försöka prata långsamt. Om det går för fort, då ropar ni. Stopp! Eller något sånt bara, för jag ser nämligen inte så mycket. Så ni kan inte räcka någon hand. Det är lite för mörkt där ute. Det här, om jag räknar rätt, det är det 18:e sommarlägret som vi har i Vineyard Norden. Vi har varit på alla 18. Är det någon mer som har varit på alla 18 läger? En, två, tre, några stycken. Det var några till. Fantastiskt. Men jag har också arbetat och varit delaktig på de allra flesta av de här lägren. Så jag avslöjade, och jag ska bekänna för er här nu inledningsvis. Jag avslöjade för någon i diskrummet häromdagen att jag på ett sätt lite trött på läger. Man kommer till lägret, har arbetat innan, förberett, och så kommer man hit och så är man nästan trött när lägret börjar och känner hoppas det är slut snart. Tyvärr, ska jag säga. Har jag känt så. Men jag måste också omvända mig, för jag får höra så många likt Ari och många andra och våra egna barn som säger att det här är årets höjdpunkt. Det här är det bästa på hela året. Och då kan jag bara omvända mig och säga yes, vi kör vidare. Det får vara lite arbetsamt eller slitsamt eller något sånt för en del och många av oss. Men det är en fantastisk tillfälle att få träffas här. Eller någon annanstans i Norden till dessa sommarläger. Det här är en transformer. Ni känner igen den? Jag gör det inte. Jag har ingen relation alls till dessa transformers. Dessa
leksaksrobotar. I fredags så var det premiär för fjärde filmen. Har ni sett någon film? Jag har inte sett något. Jag vet ingenting om dem. Är de bra, Fleming? Ja, de är bra. Så när jag har tänkt på det här med Transformers, temat för lägret, då har jag tänkt på det här istället. Transformator. Det är mera jag. Jag läste teknik på gymnasiet. Elteknik, då fick vi hålla på mycket med transformatorer och läsa om dem. Vet ni att det där använder ni dagligen. Även om ni inte vet om det. Så fort ni sätter i mobilladdaren i eluttaget, då använder ni transformator. För en transformator, den transformerar, den anpassar, den förvandlar någonting. Växelström till likström, en spänningsnivå till en annan nivå. Och det är ju temat för vårt läger. Förvandling. Förändring. Och det är någonting som jag tror att alla människor tycker är intressant. Vi matas av det dagligen. Vi vill förvandlas. Och vi kan läsa i tidningar, vi kan titta på tv-program. Om bara vi äter rätt, eller inte äter, eller tränar rätt, eller renoverar huset på rätt sätt, eller har rätt samlagsteknik med mera, så blir allt bara superbra. Vi blir så lyckliga. Och så har vi dessa tv-program då. Biggest Loser. Eller Bygglov. Där de säger, ofta finns de här bilderna före eller efter. Alltså förvandlingsprogrammen. Utom i Danmark, där har man den här. Det går inte lika fort. I Sverige kallar vi den här 100% bonde. Men jag hörde att i Danmark heter han bonröven. Bonröven. Ja. Det är till att välja goda namn på programmen också. Bonröven. Men visst kittlade vår tanke, vårt sinne, hela vår kropp. Det här med förvandling, att förändras. Vi vill förändras. Vi vill förvandlas. Vi är människor. Vi vill vara snygga. Vi vill vara framgångsrika. Vi vill vara lyckliga på olika sätt. Våra barn, eftersom du som Ari sa, jag är lite sportnördig, så har jag lyckats också få in våra barn på sportidrottsspåret. Så på försommaren här, då var jag och tittade på Tilly som spelade en fotbollsmatch. En fantastisk försommarkväll. Och jag satt på ena kortsidan av fotbollsplanen upp på en kulle och hade det jättefint. De uppvärmde upp och liksom inför matchen, och det satt jag bara och njöt. Då kom det två stycken jättesmå gulliga killar gåendes. Man hade sån här Barcelona-tröja eller Messi-tröja på sig kanske, jag vet inte. Lockigt, fint hår och så en liten keps. Och så gick de runt och så kom de till mig och så tittade de på mig. Och det enda de sa, varför har inte du något hår? Ja, vänta bara, tänkte jag. Och så funderade jag ett tag på om jag skulle göra som Elisa, skicka lite björnar på dem. Men det är ju inte så kristligt. Men jag har faktiskt haft hår. Titta! Även jag. Men som människor så jämför vi oss med varandra hela tiden. Och i det ligger nog mycket av det här att vi vill förändras. Vi är inte nöjda med hur vi är. Vi vill hela tiden förändras. Jag läste om en undersökning om hur vi ser på oss själva. Och jag tror den här var amerikansk, så vi får säga att den är en del av västvärlden, hur vi ser på oss själva. Och jag tror att det stämmer på oss. De flesta av oss tycker att vi har det sämre ekonomiskt och materiellt ställt än övriga. De flesta av oss tycker det. Vi tycker att andra har det bättre ekonomiskt och materiellt. Å andra sidan så tycker de flesta av oss här inne förmodligen att vi är bättre moraliskt sett och etiskt än de flesta andra. Det är de andra som ljuger. Det är de andra som fuskar med deklarationen. Det är de andra som kör för fort på vägarna. Jag är ganska bra, men jag är fattig.
Och så här ser vi på oss själva. Snacka om självbild. Och det värsta med den här undersökningen när jag läste den, det var ju att jag kände igen mig. Jag tror att många av oss ser på oss själva på det sättet. Och vi lever våra liv som är i ständig förändring. Och vi längtar och vi drömmer. Och vi är kanske missnöjda med det vi har just nu. Vi vill förvandlas. Och nu ska vi gå in i en bibeltext. För Paulus, han skriver om förvandling i flera texter. Fast inte riktigt på samma sätt. Han använder inte bara det här före-efter-konceptet. Det är inga snabba lösningar. Och det handlar först och främst inte heller om kroppen. Även om kroppen också är viktig. Paulus skriver det också. Att kroppsövningar är viktiga på sitt sätt. Men gudsfruktan, det är viktigt och bra på alla sätt. Nu läser vi Romarbrevet 12. Och det här har ju redan citerats. Men det var den bibeltext som jag kom att tänka på när jag under våren och försommaren har gått och tänkt på det här tillfället att tala. Romarbrevet 12, vers 1 och 2. Går det bra med min svenska? Det går bra, tack. Ska jag säga till er då som förstår mig? Paulus skriver, därför ber jag er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära er själva som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Det ska vara er andliga gudstjänst. Anpassa er inte efter denna världen utan låt er förvandlas genom förnyelsen av era tankar så att ni kan avgöra vad som är Guds vilja, det som är gott, behagar honom och är fullkomligt. Romarbrevet är ett fantastiskt brev. Ett brev där Paulus beskriver hur han förstår evangeliet. Och i första kapitlet, kan läsa den också, vers 16 och 17, så skriver han: jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft som räddar var och en som tror, juden främst men också greken. I evangeliet uppenbaras nämligen en rättfärdighet från Gud genom tro till tro. Som det står skrivet, den rättfärdige ska leva genom tro. Och detta evangelium, det är det som Paulus beskriver i Romarbrevet. Först så talar han om hur människor lever utan Guds uppenbarelsen, utan kunskap om Gud. Och när han kommer fram till tredje kapitlet säger han att där har vi alla varit. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Det är liksom hela mänsklighetens situation. Och vi är förlorade utan Gud. Men evangeliet är, säger han också i tredje kapitlet, att nu har Gud uppenbarat en rättfärdighet som kommer från Gud själv. Av tro för alla. Och sen fortsätter han i Romarbrevet att lyfta fram några exempel. Exemplet Abraham, han undervisar om dopet där vi dör från oss själva och i, så att säga, förenas med Kristus i hans död och uppståndelse. Han talar om friheten i detta nya liv, om Guds kärlek. Och fortsätter fram till det 12:e kapitlet att tala om detta evangelium. Där han sen i 12:e kapitlet växlar spår och nu beskriver istället frukten av detta liv i den här rättfärdigheten. Hur ska livet se ut hos den som återinförts i Guds härliga närhet? Vad blir frukten av att ta emot evangeliet? Det är det han pratar om sen från 12:e kapitlet och framåt. Och i de här två verserna så har han tre stycken viktiga uppmaningar. Och de ska vi titta på och gå igenom lite snabbt. Vi tar dem i oordning så vi börjar inte med den första. Utan den första som jag börjar med, det är hans andra uppmaning. Och den har vi här. Där han säger, anpassa er inte efter denna världen. Som människor är vi anpassningsbara. Och det är bra. Tänk, hur vore det att leva livet tillsammans med andra människor utan att kunna anpassa sig? Att ingå relationer, att hamna på en arbetsplats, att åka på läger,
Ja, vad som helst. Vi måste kunna anpassa oss. Det vore svårt annars. Men här skriver Paulus att vi inte ska anpassa oss efter världen. Och vad världen är, det beskriver han lite grann i första kapitlet, i andra kapitlet i Romarbrevet. Och kanske kan sammanfattas i det här när han skriver. Det handlar om att byta ut sanning mot lögn. Och dyrka och tjäna det skapade istället för skaparen. Att byta ut sanning mot lögn. Och dyrka och tjäna det skapade istället för skaparen. Det är det världen vill få oss till. Och det ska vi inte anpassa oss efter. Världen handlar alltså inte om geografi. Det är ingen karta som Paulus tänker på när han skriver världen. Utan det handlar om krafter som vill dra oss bort från Gud. Dra oss bort från att tillbe och ära honom. Paulus skriver i Korinthierbrevet att denna världens Gud förblindar förståndet hos dem som inte tror, så att de inte ser ljuset från evangeliet om härligheten hos Kristus, Guds avbild. Det är världen. Det är krafter som förblindar människor så att vi inte ser Guds härlighet. Inte ser ljuset i evangeliet som Paulus då vill förkunna och beskriva. Det är lögner om Gud. Det är lögner om oss, det är lögner om dig och mig. Och Paulus säger, anpassa er inte. Han menar ju självklart inte att vi ska fly undan allt, så att säga, allt samröre med världen och alla människor som finns i världen. Han själv var ju en riktig globetrotter som for som ett jehu liksom från plats till plats och levde i världen. Ibland kanske det kan vara lite svårt att urskilja vad är vad. På vilka områden kan vi anpassa oss och när kan vi det inte? Om vi tittar tillbaks i vår kyrkliga historia, behöver inte gå många år tillbaka, 20, 30, 40 år, så levde man som kristen och hade andra, så att säga, viktiga markörer och viktiga saker i livet som vi idag inte lever efter. Där vi har anpassat oss på ett eller annat sätt. Och jag skulle vilja säga både på gott och på ont. Jason talade till exempel här om dagen om individualismen. Som också kommer oss väldigt nära. Och som vi blir präglade av. Det är på ont. Sen kanske det finns en frihet i hur vi lever livet till skillnad för 20-30 år sedan. Hur vi klär oss med mera. Och då kan vi säga att ja, det kanske är på gott. Men det kan vara svårt det här. Vad är rätt? Vad är fel? Jag tror det finns tre stycken huvudsakliga slagfält när det handlar om världen. Det är pengar, sex och makt. Och det har ni hört förut och läst om och talat om och läst i Bibeln. Pengar, sex och makt. Tre viktiga områden där världen vill få oss att anpassa oss efter ett orättfärdigt tankesätt och ett orättfärdigt sätt att leva. Om vi bara tar det här med makt till exempel. Det ser vi också hos lärjungarna som Jesus hade omkring sig. Vid flera tillfällen så bråkar ju de om sinsemellan vem som ska få den förnämsta positionen närmast Jesus. Och Jesus, vad säger han till dem? Så där tänker man i världen, men inte i Guds rike. Den som vill vara stor bland er ska vara som den minste. Anta slavens plats eller inställning och tjäna de andra. I Guds rike är det annorlunda. Världen vill alltså lura oss. Vill få oss att tro att vi är materiella fattighjon som behöver mer. Eller tro att vi är moraliska miljardärer som går runt med pekfingret och dömer andra. Det är frukten av ett världsligt tänkande och liv. Och Jesus går emot det här. Han säger ju, bekymra inte er om det materiella. Se på fåglarna, se på blommorna.
Herren sörjer och försörjer sin skapelse. Ska han också inte ge er det ni behöver? Jesus ger exempel på hur nåd går före dom. Döm inte varandra, säger han. Han talar om förlåtelse när människorna omkring honom undrar, hur många gånger ska vi förlåta? Ja, Jesus säger, i all oändlighet. Förlåt och förlåt och förlåt igen. Ett annat sätt att leva. Och egentligen är hela bergspredikan i Matteus evangeliet en krigsförklaring mot världen. Anpassa er inte, säger Paulus. Den andra uppmaningen han har, den är, låt er förvandlas. Det är som att Paulus menar att vi kan välja. Låt er anpassas eller låt er präglas, står det i norska Bibeln. För egentligen är båda verben, både att anpassa och förvandlas i ursprungstexten, står i passiv form. Alltså någonting som händer oss. Vi kan antingen låta oss präglas av världen eller vi kan låta oss förvandlas. Något händer med oss. Alla människor förändras ju genom livet. Det blir väldigt uppenbart när man är liten. Och så kommer man på Vineyard Norden Summer Camp. Till exempel om jag går runt här med mina barn. Och så träffar jag någon som jag inte har träffat på ett helt år. Vad säger ni då när ni ser mina barn? Så stor det där blivit, ja. Vad stor de har blivit. Och det där känner vi alla igen. Det är lustigt att barnen själva, de går inte runt och tänker, vad stor jag har blivit. För de lever ju med sig själva hela tiden. De tänker ju inte på från dag till dag att oj vad jag har vuxit. Men däremot med lite längre tidsperspektiv så kan ni se, eller mormor och morfar, farmor och farfar se, oj vad stora de har blivit. Ja, vi tömde mitt föräldrahem för ett år sedan och min pappa gick bort förra året. Och i mitt rum, inne i min garderob, på garderobsidan, och det här kanske ni också har gjort hemma, där hade jag dragit streck på hur lång jag var vid olika tidpunkter. Har ni gjort likadant? Och jag såg att när jag gick på högstadiet under ett år så växte jag nästan 2 decimeter. Och det ser jag också i min son Filip som har vuxit om mig nu då, och vuxit oerhört mycket på ett år. Men när man är i det själv tänker man ju inte på det. Och jag tänker, på samma sätt är det med den här förvandlingen, förändringen i våra liv. Det är inte alltid vi ser den själva, för det är inte alltid det är megakliv över en dag. Utan det tar tid. Det är en process. Och här kanske vi ibland behöver varandras uppmuntran och stöd. Och också här säga, åh Peter, vad du har vuxit. Inte så nu. Utan i tanke, i sinnets förnyelse och på olika sätt. För vi kanske inte ser det själva. Och här har jag ett favoritbibelord. Filipperbrevet 2:13. Jag tror jag hade med. Ja, där. Ty, det är Gud som verkar i oss så att vi i vilja och gärning förverkligar hans syften. Ett fantastiskt bibelord. Som jag får landa i gång på gång på gång och om igen. Gud är verksam i mitt liv. Jag ser det inte alltid. Jag känner det inte alltid. Men det står där. Paulus säger det. Gud bor i mig och han verkar i mitt liv för att jag både i min vilja och i mina handlingar ska göra det Gud vill. Han gör ett gott verk i mig och han gör det i dig. Han verkar i oss. Och där tror jag att vi behöver få mera tro och tillit till förtröstan på Guds verk i våra liv. Han är verksam. Varje dag, varje stund, varje gång vi möts till husgrupp, hemgrupp, går på gudstjänst och vi kanske kan tycka att det är tråkigt. Men det där är också en liten pusselbit i Guds förvandlande plan för våra liv. Varje dag. Vad är det för förvandling han är ute efter? Ja, i Romarbrevet 8:29 så skriver Paulus att Gud vill forma oss efter hans sons bild. Vi ska bli lika Kristus. Så som vi från början skapades av Gud till att vara Guds avbild. Så har Gud så att säga, på nytt
påbörjat detta verk i oss av återupprättelse, av nyskapelse, för att använda ett annat Paulusord, så att vi kan avgöra vad som är Guds vilja, det som är gott, behagar honom och är fullkomligt. Och den här förvandlingen, den är ingen quick fix. Det är ingen snabb diet. Det är inget femstegsprogram. Det är ingen förvandlingskur, utan det är en livslång process. Visst, Gud gör saker i våra liv, ibland ögonblickligen, helanden, inre helanden på olika sätt. Men den här förvandlingen som jag tror Paulus talar om, förändringen och förvandlingen i våra liv, den är livslång. Och den sker, skriver Paulus, genom förnyelsen av våra tankar inifrån. Det är inte kosmetika eller plastkirurgi. Det är inte det yttre som är fokus, utan vårt inre liv. Hur då? Jag kan ta nästa bild. Ja, när vi öppnar oss för Guds värld, hans rike och hans värderingar. Paulus skriver till Timoteus i andra Timoteus brevet att se till att du från då du är ung är hemmastad i de heliga skrifterna. De förmå ge dig den kunskap du behöver för att bli räddad. För varje skrift i Bibeln, varje skrift är inspirerad av Gud och till nytta i det fostrande livet. Om anden, kan läsa det textavsnittet bara. Det står inte, finns inte med där, men jag läser det. Se alltså noga upp med hur ni lever, inte som ovisa människor utan som visa. Ta väl vara på den tid som är kvar, ty dagarna är onda. Var därför aldrig oförståndiga, utan sök förstå vad som är Herrens vilja. Berusa er inte med vin, där börjar lastbarheten, utan låt er uppfyllas av ande. Och tala till varandra med psalmer och hymner och andlig sång. Sjung och spela för Herren av hela ert hjärta. Och tacka alltid vår Gud och Fader för allt i vår Herre Jesu Kristi namn. Paulus talar här om andens verk i oss som en kontrast till att dricka vin. När man har druckit för mycket vin, då säger vi på svenska att man är påverkad. Man är alltså berusad. Säger ni likadant? Norska, danska? Man är påverkad. Och så ställer han det i kontrast till, nej, gör inte det. Låt istället anden få påverka er. Jag säger, det är inte fel att dricka vin. Men låt inte det påverka ert leverne. Utan låt anden få påverka ert liv. Det var Paulus säger. Så andens liv, gemenskapen, Kristi kropp är viktig. Paulus skriver också i Efesierbrevet att han har gjort några till apostlar, till profeter, förkunnare, herdar, lärare. Varför då? Jo, för att Kristi kropp ska mogna, för att vi alla ska växa och nå fram till en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Tänk vad fantastiskt. Gud verkar. Och han verkar i hela vårt liv, våra omständigheter och sånt som händer omkring oss. Gud verkar växt, mognad i oss. Precis som allt i livet så är det en process att mogna, att växa. Och vi kan jämföra med naturen, hur frukter växer till. Brukar ni köpa avokados? För det vill man ha till guacamolen eller till en sallad. Och så går ni till butiken och så är det ganska svårt att hitta den där perfekta avokadon. Och så står man och klämmer, ni vet precis hur det är. En del är för hårda, en del är för mjuka och ibland hittar man den där som är perfekt. Vi vill hitta den mogna frukten. Den goda frukten. Eller äpplen som vi har här. Ibland kan det vara kanske lite svårt om man har ett äppelträd hemma i trädgården att vänta tillräckligt länge. Så går man ut och äter av de där surkarten, säger vi i Sverige. Sura äpplena, de icke-mogna, de omogna. Och det kan ju vara lite halvgott ibland, kanske lite roligt att äta, men det är inte egentligen så jättegott. Utan vi vill ha den mogna frukten. Sen kan det ju bli övermoget och ruttet. Och det vill vi inte ha. Så här är det viktigt att vi förblir, eller att vi är mogna.
och inte lever som surkart hela livet. Det finns en del människor som går runt och surar jämt. Och i Sverige finns det ett område geografiskt runt Mälardalen som kallas för gnällbältet. Det är inte så kul att bo där. Jag kommer själv därifrån. Och då säger man till exempel lite grann utanför där jag kommer ifrån i Örebro. Då säger man, det går aldrig, det går aldrig, säger man. Alltså det kommer aldrig funka sen. Det går aldrig, det går aldrig. Och det är en fin inställning. Ett tag bodde vi uppe i Dalarna, i Västerdalarna. Då sa man, här ska vara som är haviri. Och alltså, det ska vara som det alltid har varit. Här är vi inte öppna för några förändringar. Här ska vara som är haviri. Det ska vara som det alltid har varit. Det är också en fin inställning. Ja. Men alltså surkartet står för omognad. Eller att kanske ständigt kritisera. Ibland kan väl surkarten och det ruttna vara lite lika. Att det sprider någonting dåligt omkring sig. Att ständigt kritisera, att döma andra. Att sprida osämja. Då kan man fundera lite grann på varför ruttnar frukt? Ja, dels kan ju ruttna bara för att det har gått för lång tid. Och den förruttnelseprocessen, den tänker jag, den får jag överlämna åt Gud. Jag kommer också ruttna en dag. Men en del frukt ruttnar i förtid. Varför då? Ja, för att omständigheterna kanske är dåliga. Det ligger för tätt packat ihop med annan frukt. Det kanske är för varmt, alltså omständigheterna är dåliga. Och så kan det vara ibland för oss människor. Omständigheterna är för dåliga så att vi mår dåligt och kanske blir bittra. Blir sura, blir ruttna. Det kan också vara så av dåligt sällskap. Vissa frukter passar inte bra ihop. Vissa frukter gör att en annan frukt mognar för fort. Och det vet ni till exempel, jag kanske är ute och cyklar nu, men jag tror alltså att om man har avokado som inte är riktigt mogen, då är det väl bra att lägga den ihop med äpplen, va? Visst är det så? Då mognar de lite snabbare. Ja. Så man påverkar varandra. Och ibland kanske man kan ha en dålig påverkan så att man ruttnar av dåligt sällskap. Men Gud vill att vi ska mogna. Jag tar nästa bild. Att mogna är att mjukna. Det lär vi oss av växtvärlden och frukterna. Att mogna är att mjukna. Och igen då, avokadon, vi går ju runt där i butiken och så vill vi hitta den där lagom mjuka. Den perfekta avokadon. Och så här är det för våra liv också. Att mogna är att mjukna. Att växa i ödmjukhet. Att överflöda i tacksamhet. Att underordna sig mer och mer, både Gud och varandra. Jag läser gärna vidare sen i Romarbrevet 12, då Paulus börjar tala om vad innebär det här då i Kristi kropp? Om hur vi lever tillsammans. Jag läser inte det nu, men läs det gärna. Och Paulus har ju flera sådana textavsnitt då han berättar om hur vi ska leva tillsammans. Men jag tänker på lärjungen Johannes. Vad är det vi kallar honom? Jag hörde något. Kärlekens apostel. Det känner ni igen. Johannes, kärlekens apostel. Men det är inte riktigt så jag möter honom när jag läser evangelierna. När vi läser texterna om honom. När han är en av de där 12 som vandrar tillsammans med Jesus. Då tycker inte jag han är så kärleksfull. Vid ett tillfälle så kommer de till en samarisk by och de vill inte ta emot Jesus. Då får Johannes och hans bror den här snille blixten. En riktigt bra idé. Jesus, vi kallar ner eld från himlen som förgör hela byn. Det var väl en bra idé? Ja, kärlekens apostel. Eller i Matteus 20, då Johannes och Jakob går tillsammans med sin mamma fram till Jesus. De vill ta stöd från morsan. Mamma, kom och hjälp oss. Vi måste prata med Jesus. För vi vill ha de bästa platserna bredvid Jesus. Höger och vänster sida. När han upprättar sitt rike. När han ställer fram sin kungatron. Och vi ska få sitta på varsin sida. Så går de fram dit. Och så står att de andra lärjungarna. De blev förargade på Johannes och Jakob.
vill ha de främsta platserna. Det är kärlekens apostel. När Jesus utser de 12 som ska följa honom, då ger han Jakob och Johannes ett smeknamn. Och jag kan inte det riktiga uttalet kanske, men Boanerges betyder åskans söner. Det namnet fick de. Varför då? Ja, för att de var så trevliga och snälla. Nej, förmodligen inte. Utan för att de hade nog väldigt hett temperament. Jakob och Johannes. Så Jesus kallade dem för åskans söner. Det slog blixtar om dem. Kanske Jakob och Johannes ganska ofta också bråkade med varann som bröder gör. I det här följet som gick omkring Jesus. Det var slagsmål och knytnävslag. Och de bråkade om frukosten och allt möjligt. Åskans söner. Ja visst, kärlekens apostel. Men vad hade hänt? Vad var det som hände med Johannes? Varför kallar vi honom kärlekens apostel? Traditionen säger om Johannes att han på sin ålderdom, när han fanns i Efesos, där han hade varit församlingstjänare i många år, att man bar honom till gudstjänsterna när han inte kunde gå längre. Och så ville de att Johannes skulle tala till dem, och då sa han: älska varandra. Varenda han sa: älska varandra. Kärlekens apostel. Och där möter vi kärlekens apostel. Vad var det som hade hänt? Han hade förvandlats. Av vad då? Av Jesu närhet. Av livet tillsammans med Jesus. Bara att få vara med Jesus. Att få lyssna till Jesus. Att få se vad Jesus gjorde. Och sen fortsätta efter att Jesus har lämnat dem. Anden har kommit till dem som en hjälpare. Och fortsätta leva detta Guds rikes liv. Det förvandlade Johannes, och han blev från åskans son en kärlekens apostel. Att mogna är att mjukna. Men att mogna och växa, det kan också göra ont. Man kan ha växtverk. Här har vi kanske alla olika erfarenheter. För jag tror att den främsta mognaden och växten, den sker i våra svåra stunder. När det är jobbigt och när vi kämpar. Vi kan läsa om Jobb i Gamla testamentet. Han som ägde massa saker, var rik på allt. Och där åklagaren får Guds tillåtelse att plocka saker ifrån honom för att pröva honom. Och han blir av med allt han äger. Hans barn dör. Och han blir av med sin hälsa. Och i den här kampen, i bedrövelsen, så har han sina vänner som sitter, och hela Jobs bok handlar om det här samtalet mellan Jobb och hans vänner. Men Jobb slutar sen med sitt slutord, och han säger: förut så hade jag bara hört talas om Gud, men nu har jag sett dig. Att mogna är att mjukna, och det kan vara en hård process. När jag ser tillbaka på mitt liv, då ser jag vissa perioder då jag också haft kamp och fått kämpa på olika sätt. Jag minns när jag var i typ så där 25 års åldern, och jag bara tyckte att jag mådde dåligt. Jag vet inte varför. Det var bara jobbigt. Och när jag ser på det i efterhand, så kan jag se att det var ett Guds verk i mig. Där han arbetade i mig, och det hade med min kallelse att göra. Min framtid. Vad Gud ville med mitt liv och så vidare. I år fyller jag 50. För 10 år sedan fyllde jag 40, blir den enkla matematiken då. Och runt 40, och det vet Flemming, för då hade vi något samtal, minns jag, du och jag, på något läger. Så berättade jag lite grann om hur jag mådde då, för då hade jag också en kamp i mitt liv. Jag hade flyttat till Jönköping, vi hade köpt hus, vi hade 3 barn. Och liksom det kändes som att okej. Nu, det här är livet. Nu kommer livet vara så här. Och jag börjar fundera på, hur ser mitt lärjungaliv ut mitt i livet? Och det blev en kamp för mig. För när man är 17-18 och fattar livsavgörande beslut och säger att jag ska följa Jesus. Och som jag gjorde, jag fick göra upp med mitt fotbollsliv. Jag gick efter min sista seriematch när jag var kanske, jag vet inte om jag var 17 eller 18. Fick ställa mig i omklädningsrummet och säga att nu slutar jag spela fotboll. För nu ska jag följa Jesus, jag ska engagera mig i kyrkan. Det var radikalt.
Men hur är man radikal som 40-åring? Med hus och bil och husvagn och barn och jobb. Ja, det var en kamp för mig. Och så fick jag landa i det här fantastiska bibelordet, Filipperbrevet 2:13. Det är Gud som verkar i mig, så att jag i vilja och gärning förverkligar hans syften. Idag är jag i en annan process. Jag har varit med i Vineyard sedan starten 92. Som Ari nämnde så har jag i många år varit med i Vineyard Nordens ledarteam, men har slutat nu. Och det är inte för att jag inte tycker att det är kul att vara med där. Det är inte för att jag inte tror att jag kanske har en uppgift att göra det. Men jag upplever, och det är en risk, jag vill säga det till er. När vi finns i en församlingsplanteringsrörelse som vi är, och vi planterar församlingar och vi möts till sommarläger och ledarkonferens och match learning community, och så möts vi vid fikat och så pratar vi med varann, då blir oftast, eller mycket, frågan blir hur det går med församlingen. Och när man lever med den frågan hela tiden, då blir det väldigt lätt att också min identitet blir densamma som församlingens. Vilket innebär att jag mår som jag beskriver församlingen. Och det är väldigt god känsla när det går bra med församlingsplantering. Men när det inte går lika bra, då mår jag också sämre. Och vi har kämpat i Jönköping, och det här ser jag i nästan alla våra församlingsplanteringar, att det, för min del i alla fall, det är lätt att plantera en församling. Det är inga problem. Det är svårt sen däremot efter 5, 6, 7 år att få den att utvecklas. Och där tappar vi, och det ser jag på alla våra församlingar, momentum. Och hur mår vi då? Och jag känner bara att jag måste kliva av lite grann. Jag måste få lite perspektiv. Jag måste återerövra min identitet i Kristus. Jag måste mogna vidare. Jag tänker också på, jag ska snart landa här, på familjen Sandgren. Emanuel och Jenny, och flera av er känner till dem, är lovsångsmanne som brukar vara med oss, som har drabbats av cancer. Många, många, många som ber för honom och för familjen och ber om ett helande. Och det är fantastiskt att se hur många som sluter upp och ropar till Gud. Och även om situationen känns hemsk, så är det samtidigt fantastiskt att se vad det här gör i människors liv. Och när jag läser Facebook-uppdateringarna som Jenny skriver, så jag kan inte annat än gråta. Det är kamp, det är nöd, men samtidigt en sån otrolig tro till Gud. Det är mognad. Tillit, förtröstan, tacksamhet till Gud, mitt i det jobbiga. En stor ödmjukhet för livets Herre. Att mogna är att mjukna. Den sista uppmaningen från Paulus, och det är den han inleder med, att frambära er själva som ett levande och heligt offer. Han inleder med därför. Därför, och då kan vi fråga varför? Därför, säger han. Ja, han har tidigare avslutat sin långa text om evangeliet, om Guds kraft som räddar var och en som tror. Och då skriver han i 11 kapitlet och 33 versen, när han har beskrivit sitt evangelium. Vilket djup av rikedom, vishet och kunskap hos Gud. Aldrig kan någon utforska hans beslut eller spåra hans vägar. Ty av honom och genom honom och till honom är allting. Hans är härligheten i evighet. Amen. Därför ber jag er. Därför ber jag er. Och så fortsätter han. Vid Guds barmhärtigheter, i pluralis står det egentligen i grundtexten. Gud har massa barmhärtigheter. Det finns mycket barmhärtighet, allt hans goda. Därför
uppmanar Paulus oss att frambära oss själva som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Det ska vara vår andliga gudstjänst. Att offra, det vet vi, när vi offrar, då ger vi något. Vi ger bort det. Det här är inte längre mitt. Det är ditt, du får det. Och på samma sätt uppmanar Paulus oss att offra oss själva, att ge oss till Gud. Att komma till Gud och säga, ja, jag ger mig till dig. Jag överlåter mig till dig. Du får bära mig hela vägen hem. Ibland kan man fundera på, spelar det någon roll vad vi säger, de här ja? Och vi åker på konferenser och vi ger oss till känna hit och dit och vi fattar beslut. Spelar det någon roll? Ja, det gör det. Vi kanske inte alltid tänker på det eller märker det, men ni gör det. Jag har själv många sådana här avgörande, livsavgörande tillfällen i mitt liv där jag fått ge mig till känna på ett eller annat sätt och överlåta mig till Jesus och till Gud. Men att också dagligen göra det. Förvandlingsprocessen är livslång. Och jag ska avsluta med att bara läsa ett sista bibelord. Och det finns också på texten här. Andra Korinthierbrevet. Därför ger jag inte upp, säger Paulus. Även om min yttre människa bryts ner, förnyas min inre människa dag för dag. Det är Guds verk. Ska vi stå upp tillsammans? Herre, jag tackar dig för att du, Gud, du verkar förändring, förvandling, växt, mognad i våra liv. Och jag vill överlåta mig till ditt verk. Lägga mig själv helt och hållet i dina händer. Och jag ber för oss var och en. Jag ber speciellt för den som kanske just nu kämpar med sitt liv och har svårt att tro på ditt verk. Som har svårt kanske att ställa tro till det vi också läser om att för den som älskar Gud samverkar allt till det bästa. Men jag ber för den människan just nu. Att du får komma Herre och tala in i den människans situation och säga jag verkar i dig. Ge det till mig. Frambär dig själv som ett levande och heligt offer. Jag vill också be för den som kanske aldrig ännu har tagit det steget. Och sagt, ja Jesus, jag ger mig till dig. Det kan du få göra nu där du är. Är det någon kanske kan räcka upp din hand och säga, jag vill ge mig till Jesus för första gången. Till hans evangelium. Till hans förvandlande kraft. Till hans liv. Det är några som räcker upp sina händer. Fantastiskt. Gud välsigne er. Får gärna komma fram efteråt, sen så kan vi be vidare. Ber också för dig som kanske många gånger har fattat beslut och bestämt dig för att följa Jesus. Som kanske känner att jag behöver göra det igen. Bara överlåta och överlämna mig själv till Guds verk. Välkomna hans verk i mitt liv. Jag ber om Herrens välsignelse i ditt liv. Jag ber om Herrens ande i dig. Och Guds goda verk i dig. I Jesu namn. Amen.